Det är riktigt roligt att få vara här. Det är riktigt roligt att få vara här vid en högtid när ni får inviga er nya orgel. I inte mindre än två av de texter som vi kommer att läsa i den här gudstjänsten så står det ungefär på det här sättet. Tala till varandra med psalmer och lovsånger och andliga visor. Jag måste ju säga att den lite humoristiska sidan i mig, jag tänker ju, vad menar egentligen Paulus när han skrev det här? Och så tänker jag människor som går omkring och talar till varandra med psalmer och lovsånger och andliga visor. Nästan går omkring och sjunger väckelsesånger för varandra, och det ger ju ett ganska komiskt intryck. Men varför skriver Paulus på det där sättet då? Jo, jag tror att han gör det därför att sången och musiken är så viktiga delar av det mänskliga livet. Jag tror inte det finns någon kultur i hela världen som inte har sång och musik. Och det andliga livet inom snart alla religioner, tror jag, innehåller sång och musik. I vår tradition så använder vi ofta orgeln. En musiker sa stolt till mig för många år sedan: orgeln, det är egentligen den första synten. Och det ligger något i det faktiskt. Orgeln, nu sneglar jag åt de som kan musik bättre här borta, men orgeln, om jag har förstått det rätt, är faktiskt det första instrumentet i historien, så vet jag begriper, som kan låta på många olika sätt. Och som dessutom kan låta på många olika sätt på en gång. Orgeln kan tala med olika röster. Orgeln kan till och med sjunga duett med sig själv. Det är inte dåligt. För mig är det symboliskt. Det handlar inte bara om orgeln och musiken, utan det handlar om hela gudstjänsten. Att låta många olika röster höras. Många olika erfarenheter. Många människor som får vara med i gudstjänsten. Kanske var det något sånt Paulus menade när han talade om psalmer, som är en sorts röst. Lovsånger, som är en sorts röst. Andliga visor, som är en annan sorts röst. Låt de många språken tala och klinga i er gudstjänst. Kyrkans orgel ska nu tjäna församlingens lovsång och tillbedjan. Så står skrivet i Efesierbrevet. Tala till varandra med psalmer och hymner och andlig sång. Sjung och spela för Herren av hela ert hjärta. Och tacka alltid vår Gud och Fader för allt i vår Herre Jesu Kristi namn. Låt oss be. Gud, vi tackar dig för att vi idag får ta vår kororgel i bruk. Låt den ljuda till din ära och hjälp oss att alltid prisa och lova dig. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen.